Okej, här kommer en låt på experimentstadiet. Vi får se hur det går. Bara har ni spelat den typ 20 gånger. Säkert grannarna har noterat. Men det är fotboll, så att det är säkert några som sitter och tittar på det. Och nu är det paus, så att det går säkert bra att jag kör den en gång till. Den går så här. Inte så där. Sorry to say, the world is sick today. 'Cause you're forced to wear plastic bags on your skin. Sorry to say, it's normal, I say it's sick. Opinions don't match with fashion. Fashion don't mix with me. I watch with true opposition when you try to be an exemplar of today. Ja, någonting sånt där. Den kommer nog fortsättas lite på. Men det är ett exempel på hur det kan komma att låta.